Hej, nu tänkte vi visa våra nya kaffemaskin från Severin som heter Filka. Det är den första helautomatiska kaffebryggaren med bönor här på toppen som maler, rinner ner i filtret och vidare ner i kaffekannan. Det är den första helautomatiska bönmaskinen för vanligt filterkaffe. Nu tänkte vi visa lite hur den här är presenterad från start när den kommer i förpackning. Så det första man gör är att plocka bort de här blåa lapparna, klisterlapparna som sitter runt maskinen. Vad de är till för är ju att säkerställa att ingenting flyttar sig omkring i kartongen så att du får en kaffebryggare precis som du vill ha den. Hel och ren och funktionsduglig direkt från start. Och här sitter de lite runt om. Får man inte bort dem, då kommer du tyvärr inte komma åt allting i maskinen. Så det var steg ett. Steg två är ju att den här maskinen har ju såklart en display. Det vi har här framför oss just nu är en skyddsfilm. Den är då viktig att man plockar bort, för att annars så tror man att maskinen inte fungerar. Så den får man ta bort lite försiktigt. Ta lite i hörnet och sen så kan man pilla lite med nageln och sen så åker den bort. Och då ser man också på den här displayen att den här klisterlappen att det ser ut som en display. Så viktigt att ta bort den för att förstå att maskinen ska kunna fungera. Och det första man gör det är att ställa tiden. Då trycker man på klocksymbolen här och håller in i 3 sekunder och sen så kommer den att pipa till. Du ställer timmar med den övre knappen. Nu råkar klockan vara, säger vi, klockan 10:05. Så du ställer timmar uppe och minuter nere. 10:05 och därefter så bekräftar du med startknappen. Nu är klockan inställd på 10:05 och som ni säkert hörde nu så piper det varje gång du tar på en tangent. Skulle du av någon mot förmodan inte vilja ha något pip som bekräftar varje tryck, då trycker man in minuterknappen och verktygsknappen. Och så får du ett pip och då är allt pip avställt. Nästa steg är ju självklart att fylla på vatten och installera vattenfiltret. Vattenfiltret sitter då i vattentanken som är då på baksidan utav kaffebryggaren. Här har vi vattentanken. Väldigt smidigt att ta loss. Tanken rymmer 2 liter och en kaffekanna rymmer 1,4 liter. Så det är gott om kaffe här. Och filtret tar man ut genom att bara dra den rakt upp på det här viset. Därefter så ska vi då sätta in filtret. Och då öppnar man upp den här. Lite enkelt så. Tar filtret med den platta sidan uppåt. Stoppar in den. Knäpper till. Och sen åter igen in i vattentanken. Genom att bara applicera den rakt ner. Klart! Så i nästa steg, om du nu vill aktivera vattenfiltret så håller du in skiftnyckeln igen och koppen här uppe så får du en symbol med ett filter. Vill du inte aktivera vattenfiltret beroende på var du bor så trycker du bort den igen. Nästa steg är ju att ställa in hårdheten på vattnet. Då trycker vi in verktygsknappen igen och på timerknappen. Då har du 2 i hårdhetsgrad eller 3 och så väljer du vilket du vill ha och därefter släpper du. Nästa steg för att få ett fantastiskt kaffe är ju självklart att fylla på bönorna. Så vi börjar med att ta bort locket och även plocka bort de här reklamen inuti om Severin och självklart den här sista lilla pappersbiten. Därefter kan vi då fylla på bönor. Och det gör man ju då som vi nämnde tidigare, öppna locket. Fyll på rikligt. Och därefter sätt på locket. Nästa steg är ju att ställa in malningsgraden. Och det gör man på sidan. Vi har en plutt, två plutt och
starkare kaffe. Här är svagast, medium, starkast. Då för man med den här lilla markeringen hur starkt man vill att kaffet ska mala. Och just nu så har vi satt den på tvåan. Det är lite medium. Och därefter så trycker man ju självklart igång maskinen. Men är det så också att man vill plocka loss den här för att rengöra själva kvarnen, så kommer man här till ett låst ställe. Därefter till öppningsstället när du ser rakt över. Och sen drar man den här rakt upp. Och då kommer man åt hela kvarnen här som man kan göra rent. Och nu är det självklart bönor där eftersom det är precis det vi har fyllt på. Därefter så kan du ju också självklart rengöra själva bönbehållaren om du skulle vilja göra det. Ibland har man kanske lite kladdigare bönor och behöver rengöra den lite oftare. Sen så sätter man tillbaks den. Då är det viktigt att det där strecket kommer i samma läge. Det vill säga att vi trycker tillbaks den. Så. Nu är den tillbaks. Vrider den. Och återigen då väljer vilken styrka man vill ha. Nu är den inställd på en liten kopp. Och då trycker man här bakom kaffebryggaren. Så får man fram en liten extra bricka. Som ser ut så. Och den stoppar du in här under. Och applicerar på ett enkelt sätt. Och därefter så sätter du då koppen så att du får rätt höjd. Och då kan du välja mellan två storlekar. Liten, större. Vill du ha en to-go-mugg, plockar vi bort den. Plockar bort den här. Ställer tillbaks den i facket på ryggen. Och så ställer vi in en to-go-mugg. Och då rinner det däremellan. På de här olika, liten kopp, stor kopp och to-go, så kan man också ställa in hur många milliliter man vill ha genom att välja det sedan på displayen. Nästa steg är en termoskanna som man då ställer på plats. Här är då max 8 koppar. Vill du då ha glaskanna så är det max 10 koppar. Och därefter så trycker man på start och då sätter maskinen igång. När maskinen levereras så drar man filtret här åt sidan och då ligger även evighetsfiltret i maskinen så att ni inte behöver leta efter det. Den för man då tillbaks, fäller ner och sen så har vi det här skyddet ovanför så att det inte blir stänk med kaffebönor om vi nu använder det alternativet och sen så stänger vi igen. Det vi har valt nu, det är väl att vi vill ha valda bönor rakt ner som trillar ner i filtret. Därefter så tillsätts det vatten och så rinner det då ner i kannan. Om man nu väljer att vilja fylla på vanligt malet kaffe direkt, då trycker man på kaffemåttet. Då kopplas alltså kaffemalen bort och vattnet rinner då direkt ner i filtret och därefter ner i kaffekannan. Nu har vi då gått igenom hela förfarandet inför kaffe. Vi har valt malningsgrad, tvåan. Jag tycker om starkt kaffe så jag har valt 3 pluttar. Vill man ha det lite svagare, ja då väljer man det genom att trycka på den knappen. Vi har ställt in 4 stycken koppar. Och därefter så vill vi sätta igång den. Nu har kvarnen malt klart och det nymalda kaffet har åkt ner i filtret. Och vatten fylls på nu och rinner genom filtret ner i den här kannan då som rymmer 1,4 liter. Och inom en kort sekund så kommer vi ha färdigbryggt kaffe och dricka. Tittar vi till den här designen så är den ju en fantastisk och härlig design som kommer att förändra hela ditt kök. Den har en höjd på 45 cm, 17 cm bredd, vilket gör att du får in den i köket under alla överskåp. Så den kommer verkligen ha sin plats i köket. När kaffet är på väg ner i kaffekannan så kan du också välja hur lång tid du vill ha eftervärme i plattan. Och nu ser man att det är en markering där, det betyder en kvart, det är 30 minuter, det är 45 minuter och det är 60 minuter. Och du trycker alltså på minutknappen. Nu så har indikationer runt om här i blått börjat att blinka och nu är kaffet redo att dricka.